Landet på fyran. För Erik Andersson på femman. Ett mellan herrarna vid 50. Det är för Erik Andersson. 24-65. Tredjena delar för Rolander. På tredjeplatsen Samba Sjödin. Så trycker han på då. Lasse Rolander upp mot 75 meter. Och tar ledningen knappt för Erik Andersson. Och på slutet då. Vem är starkast? Montreux. Lars Rolander, rekordhållaren. Eller Erik Andersson, dubbelt Linköping när Lasse Flander vinner på 52.